Oj, det är nog ett... jag har mina kalvar här som jag ska börja med. Det var alltså så att Öst- och Västtyskland delades upp efter att Stalin... Okej, det går alltid, det funkar alltid. Det började alltså med att det var liberalister som ville ut på gatorna. De ville ha bort monarkisterna, de ville ha bort allting som hade med kungen att göra. Jag skulle vilja säga först... Det räckte inte. Det räckte bara till oss. Jaha, okej. Men då gör vi så. Jag printar ut er senare. Kom och ryck mig gärna. Och Frankrike ville också komma med och det fick så Storbritannien åt dem. Nu ska jag vilja fråga en fråga. När slutar kalla kriget? Frans som vanligt. Men på våren när det blev varmare. Ja, det är det här som jag talar om. Följer inte med på lektionerna. Är någon annan? Vi tar Jens. Igår. Nej, det var 89 följder nu. Hej mina vänner! Nu ska vi då alltså gå igenom religionkurs 3 som handlar om etik. Hör du, Rickard? Du är lite offside. Du också, Tony. Elonen, tack. Okej, men vi går igenom namnen här. Malmberg. Har ni sett Malmberg idag? Nej. Okej, hon är också då offside. Fast det har ju nog hänt ett x antal gånger tidigare också. Oj, inte bra det här. Nåja, men etik. Vet ni vad etik innebär? Hör du Amanda? Du är lite offside. Jaha. Sorry, jag var på väg. Ja, vet någon vad etik innebär inom kristendomen? Ni vet med Gudfadern och... Sorry, jag var på väg. Jaha. Det var ju x antal gånger att du är lite offside. Nåja.
Ja, Valeja, vet ni vad etik innebär inom kristendomen? Lindeman, du är offside. Visste någon av er vad etik inom kristendomen innebär? Ursäkta, Keffi. Det har nog också hänt ett x antal gånger. Nåja, etik är alltså lycka. Upplever ditt lycka här. Förstår du mig, Greta? Är du lycklig? Ja, Oj, bra. Etik. Hej. Ja, no, det här är då kurs 1 i engelska. Jag heter Michael. Har ni några frågor här i början ni vill ställa till mig? Jobbar i Sibbo gymnasium, som ni ser. Sorry. Bor du i kyrkan? What? Tack. Okej, vi börjar med I, you, he, she, it. It's very important. Nu går vi igenom ord. Ni vet hur det går. Säga efter mig. Approachable. Approachable. Capable. Possible. Possible. Invincible. Greenwich. Greenwich. Word. Sponge. Sponge. Vet ni hur man skriver sponge? Vi börjar från sidan 0 till 45. Varsågod. Michael. Ja. Vad blir längst? Det var det blir kvar. Men du kan inte ens börja när du tar boken med. I had this in my garden. What animal is this? Anyone? Okay. Timmen är slut. Ni gör det som ni inte är färdiga med. Och de som inte har bok med, så se till att ni har dem nästa gång. Tämmönen
luonnolle. Näytän perset jokaiselle, joka talo muurahaisen päälle samal tokkaisee. Kuole selkärangat on turha hyönteinen, homo selkäranka katos yön alle lyönteinen. Piiput työntää musta savu ilmaan, samal poliitikot puhuu paskaa kilpaa. Skeptikoiden idea työpöydät täyttää ja ne haluaa uskoa, mut ei usko maahan täyttää. Ilmakehän saasteet, ei katso taaseen ja pispöytän satanen, unohda ne happan sateet. Keltan neulaset, luukato kaloissa, tätä punkato suorittaa orjat ketjut jaloissa. Ole hippi punhalaja taikka rasta, vitu väliä kuha puut rauhassa kasvaa. Yksi planeetta, kaikki muu on vaan valhetta, elää happivajessa ja luonto pelkää kaaleissa. Sano mitä sanot, ilman vihreät kuolemme, luonnon tuhoutuminen on meidän suuri huolemme. Tää menee kaikille, jotka samaa mieltä, tää menee kaikille, jotka puhuu luonnon kieltä. Tää menee maailmalle, tää menee luonnolle, tää menee elävälle. No hiljaisuus nyt sitten. Katsotaan ensin, ketkä ovat paikalla. No sitten luetaan tekstikirjasta. Sivu on 102. Vaikkapa Frans, lukisitko meille? No. Joo, voit aloittaa. Mä en ihan ymmärrä tätä tekstiä, se on aika vaikea. Mutta Mitä sä et ymmärrä? no siinä nyt on näitä sanoja aika pahasti laitettu. Mutta joo, mä voin aloittaa. No aloita vaan niin. Ennen vanhaan Suomi kuului. Suomi oli kiva paikka, missä Just, no se riittää. Varmaan, voiko joku muu jatkaa? Vaikkapa Toni. Mikä maa tää on? Jens. Tanska. Mitä mieltä olette? Ei kyllä oo. Mistä me puhutaan? No maailmalta. Mikä maa toi on? Frans, kerrotko meille? Islanti. No just, aivan oikein. Missä te olette olleet maailmassa? Sanokaa vaan. Ihan vapaasti. New Yorkissa. Hyvä. No, minä voin kertoa, missä minä olen ollut. Olen ollut täällä. Ja täällä. Ja uimassa täällä. Ja sitten, no, kaikkialla. No niin. Ja huomenna kirjoitetaan sitten aineet. Että tuokaa aineenvihko. Ja läksy on sitten sivu 8, sivu 9. Something undoes me well, just ask me and I will tell. So learn them all to excel, so nothing's in your way. Inverses all do the trick, they undo work like magic. I know you're looking for this, so they're not in your way. Multiply, divide, square roots, square both sides. Base 10, take a log, 10, take the arcane, baby. A operations, they might be crazy, but use it in this and solve me maybe. It's hard to solve that without you, baby. Use it in this and solve me maybe. Moro Janne. Ja vi börjar med de här olikheterna här. Det här är en vanlig olikhet av andra graden. Vad skulle ni börja med? Den får komma så in fransk. Jag kan ta den där parentesen på. Bra idé. Ja. Sen när man har samma nämnare, sen kan man börja räkna den. Man sätter dem under samma. Nu ska du fel minustecken där. Du ska minus plus minus. Oj, Ja, men det här är inte skillnad. Du kan göra parentes där istället när du har det. Hej, det här Det var det här som du inte fattade då förra timmen. Nej, det Det var... var just det här. Hur så fattar jag inte det här? Du fattade, man ska få samma nämnare, då ska man säga... No shit! Du förstår inte förra gången. Jepp, så var det. Slår dig! Slår dig mycket det här provet. Jag börjar gråta snart. Nu sätter vi bara en etta här under. Och så förlänger vi så vi får en 2 på alla.
Och så fortsätter ni att lösa enligt den principen. Så, kan ni fortsätta själv nu? Ja. Nå, vi tar nästa uppgift. Vilken kurs har vi gått igenom det här i? Vi har haft där i kurs 11. Ja, det är inte problem, men jag har nog inte gått igenom så här. Men ni hade med honom. Rico, kommer det salille repin? Nu ska man kunna. Då vi lähtee. Miten te haukkaa idag, että penkki kanssa? Joo. Ja, det var sist. Sätter in allt på fronten. Ai, Telma, 5 minuter senare. Nå, det är ju lärarrummets klocka som jag följer efter så det är nog lite efter. Det är ju sant. Telmis Chemma-hörna ska vi idag blanda 2 extremt farliga syror. Jag förklarar och så skriver alla efter mig vet. Och skriv efter då. Ja, nu tar det lite saktare, tack. Och så går vi hit. Hej Telma, vad var det där svaret nu där på den där 132? Slå in det på din räknare. Vi fortsätter. Jag skriver. Okej, 1, 2, 3. Okej, och sen tar jag de här resten som läxa. Alla förstod bra. Nå, timmen tar nu slut om 20 minuter. Hej då, Telma. Applaus, Applaus! Robert! Das ist das Tor! Ausgerechnet, Robert! Wenn du lachst, Applaus, Applaus für deine Art, mich zu begeistern. Hör niemals damit auf. Ich wünsch mir so sehr, du hörst niemals damit auf. Stefan! Vem frågar? Jag. Vad är det? Nå, jag vet inte, jag går ju på 3 men jag har bara typ 27 kurser. Men jag skulle vilja söka in någonstans i år. Vart skulle jag kunna söka? Det här med kurserna, det fixar vi, men vad har du liksom läst in på då? Nå, samhällslära och gigga ganska långt. Okej, alltså Helsingfors erbjuder ju mycket möjligheter, universitetet liksom där, men Åbo har också bra, till exempel, vad sa du, geografi? Ja. I alla fall Sandmöter har rättsnotarielinjen. Okej. Att den kan du titta intressanta. Men om du är osäker med någonting så då kan du det här beställa tid till mig. Men jag är ganska osäker så kan vi gå igenom nu. Jag har inte tid nu men om beställer tid till någon annan dag så. Okej, när har du nästa tid? Jag måste ta reda på. Jag återkommer. Jag skriver på Vilma eller front eller någonting. Okej, det sköter sig. Det blir ju bra. Hejdå. Let me hear you say one. Smoking me out. They knew it was a business. Alla här tillsammans. Det är jävligt. Det är så jävliga människor. Just det där. Lever in i den där känslan. Ni är under, ni är grottmänniskor. Ni är inne i grottan. Låt mig fylla upp med. Känner ni? Nej, okej. Ni måste inspireras. Vad inspirerar er? Konst. Okej. Hurdan konst? Lite dans? Eller lite sån här? Lite abstrakt? Ja, ödra. Okej.
Dagens tema är örmänniska. Som ni ser här har jag inspirerats av den. Nu ska även ni inspireras. Nu kan ni titta på det. Låt det fylla upp er. Vad betyder urmänniska för er? Det kan vara någonting helt konkret som detta. Eller det kan vara vad som helst. Vad som helst som ni tycker att symboliserar urmänniska. Ja, börja på. Titta på det här. Titta alla nu. Titta vad hon har åstadkommit. Alldeles underbart. Görligt. Det här är vad jag talar om. 10 poäng och hoppig hojemärke. Underbart. Bra. Bra. Varsågod. Oj, alldeles fantastiskt att jag kommit på en sån lysande idé. Man behöver inte använda papper. Man kan använda vad som helst. Titta på det här. Fantastiskt. Ja. Nu är timmen slut. Vad synd. Ja, nu får ni gå. Men tack för att ni kom alla. Ja, det är så underbart att ni är här. Bra. Ja, vi ses nästa vecka. Big boss man, won't you help me when I call? Yeah, big boss man. Ni är för många i soffan. Den är för 4 personer. Den är inte gjord för sådär. Benen håller inte. Hej. Och inte sitta på kanten. Inte på kanten. Bra. Sitt. Det är enkelt. Like that. Det där ser ovanligt ut. Ta bort den här. Men ja, så där ska ni också borde göra. Like that. Enkelt. Vad är det där? Ni som nördas också, så vart har ni era cheeseburgare? Hannu, vad är det för en fråga? Det är liksom en enkel fråga. Like that, bara ställa den ni svarar på. Big boss man, won't you help me when I call? Yeah, big boss man. Tääkö vikkabiisi tuskin kuka tietää, kysy vuoden jälkeen eikä tiedä vieläkään. Mutta jatkamme aina kunnes vaina, kun aurinko paistaa on toivoa aina. Tääkö vikkabiisi tuskin kuka tietää, kysy vuoden jälkeen eikä tiedä vieläkään. Mutta jatkamme aina kunnes vaina, kun aurinko paistaa on toivoa aina. Kuka minä olen, en tiedä itsekään. Vuodessa paljon muuttunut ihan itsestään. Ei ole arki sama harmaata massa. Nyt mun lapsi sekä talo pitää jalat tiukas maassa. Kun kesken lyötä seison vaihtamassa vaipa, niin on vähän vaikeet hengaa väkkärillä samaan aikaan. Tämän takia en oo ollut paljon äänessä. Perhe ensin, minkä jälkeen aika paljon jää enää. Näin se pitää olla, ajan myötä muuttuu. Ja mitä nuoren tekijä ja vanhempana puuttuu. En kadu mitä mun katua pitää. Ole parhaani yrittänyt. No pakkohan se riittää. Olen samaa mieltä, mutta ei sana vaassa paina. Aion menestyä ennen kuin makkamaassa vainaa. Vielä koettava näkemisen arvosta. Te muissa perheduuni täyttää elämäni arvot nää. Tääkö vikkabiisi tuskin kuka tietää. Kysy vuoden jälkeen eikä tiedä vieläkään. Mutta jatkamme aina kunnes vaina. Kun aurinko paistaa on toivoa aina. Tääkö vikkabiisi tuskin kuka tietää. Kysy vuoden jälkeen eikä tiedä vieläkään. Mutta jatkamme aina kunnes vaina. Kun aurinko paistaa on toivoa